Hej, Lasse Karlsson heter jag, jobbar på Svenska Filminstitutet och är ansvarig för den digitalisering, digital restaurering, digital arkivering. Ja, heter det digitalt så är det jag kan man säga. In i ljuset. Måste man dansa som Britney Spears när man har sånt där också? Eller? Nej. Jag kommer börja på att prata lite grann om genomförande uppdrag av det här digitaliserandet av filmarvet som vi håller på med. Jag kommer att beskriva lite genomförande, vad vi gör, hur vi gör det. Jag kommer att ta lite exempel på visa, typiska exempel för det vi gör. Och sen kommer jag att avsluta med att ha lite tid för frågor. Och om det inte finns frågor och ni hellre vill se på film så har jag förberett så vi kommer att se de sista minuterna på Dunderklumpen. Får ni välja, ni vill lyssna på mig eller se på Dunderklumpen. Som sagt, vi har ju väldigt mycket film i våra arkiv. Ungefär 2500 svenska långfilmer och 6000 kortfilmer. Inom kort, eller redan nu, så kommer det finnas väldigt få analoga biografer kvar. Och för att visa de här filmerna någon annanstans än i Victor här och Maurits och några andra analoga biografer ute i landet så måste vi göra digitala kopior för att visa de här. Och det är det uppdraget som vi jobbar med. Vi tror att det är väldigt viktigt att göra det här ganska snart, eller nu, eller igår. Tekniken för att överföra den analoga filmen till digitalt, alltså filmskannrar, är en marknad som inte kommer att utvecklas. De bästa filmskannrarna har gjorts. Det kommer förmodligen inte ske så mycket utveckling eftersom Hollywood slutar filma på film. Och det är där den stora marknaden finns. Att tekniken att överföra analog film till digital är ju väldigt rudimentär. Det är ju mer eller mindre bara att plåta av en stillbild. Så det kommer vi alltid kunna göra. Men att göra det i den höga kvaliteten och i den höga hastigheten som vi har möjlighet att göra med dagens filmskannrar, den tror vi är på utdöende. Så därför tycker vi att det är viktigt att börja nu. Det är även så att vi tror att personal kommer att vara svår att få tag på. Personer som kan analog film och som kan digital film och förstår skillnaden. Och dessutom är vi beroende av hård och mjukvara för att göra den digitala ljussättningen, den digitala restaureringen, allting däremellan. Som vi också är lite oroliga för om den kommer att finnas kvar hur länge som helst. Och som sagt, 2500 långfilmer och 6000 kortfilmer. Det tar ganska lång tid att göra det här på en bra nivå. Vi har, som ni kanske har hört, fått 40 miljoner tilldelat av till oss specifikt för det här ändamålet. Med de pengarna så är målet att vi ska kunna färdigställa 500 filmer färdiga från skannat till ljussatta, restaurerade masterfiler samt DCP:er för att visa i våra svenska biografer. Under 5 års tid ska vi göra det här. Så det innebär att det är en ganska stor skala, eller väldigt stor skala. Det är 100 filmer per år som ska passera igenom den här fabriken. Vilket är mycket. Hur gör vi då det här? Jo, vi utgår allt som oftast ifrån en analog master som vi har, eller ett interpositiv. Anledningen till att vi använder det här är att Svenska Filminstitutet genom åren har varit väldigt duktig på att samla in interpositiv och mastrar som oftast är i väldigt bra kondition. Och det är dessutom så att det ligger en ljussättning i den här mastern, vilket innebär att det är mycket snabbare att få fram en DCP jämfört med om man går tillbaka till originalnegativet. Ingen tvivlar på att det går att få bättre kvalitet, bättre bildkvalitet, bättre skärpa, bättre färger om man går tillbaka till originalnegativet, men den tiden vi vinner på att gå från mastern tycker vi rättfärdigar att använda mastern istället för att vi kan göra så pass mycket mer filmer med samma pengar. Därför har vi valt det som utgångsmaterial. Mestadels. Ibland så är mastern väldigt dålig kvalitet, ibland kanske det är filmer som är väldigt viktiga eller väldigt bra och då tar vi ett negativ. Så att det varierar lite, men huvudsakligen mastermaterial. Det vi lägger mest tid, pengar, krut på, det är ljussättningen. För det vi tycker är viktigast, det är att återge färgerna och ljuset på filmen så att den motsvarar
det utseendet den hade när den hade på premiär på bio 1937 eller 45 eller 77 eller när det var filmen hade premiär. I mån av tid så gör vi inslag av digital restaurering på alla filmer. Det kan vara allt från reportagen till brusreducering till skakreducering. Vi kommer till det lite senare här. Huvudsakligen ljussättningen. Att det finns en repa på en scen, det kan man ta. Men att ljuset ligger fel, eller färgerna ligger fel på en hel scen eller på kanske en hel film, det tycker vi är betydligt viktigare att jobba med. Och vi är väldigt noggranna med att inte kalla det vi gör för digitala restaureringar. Det är nämligen så att går man ut framförallt internationellt och pratar om en digital restaurering så är det ungefär liktydigt med en process som tar ett par månader och kostar några miljoner. Och det är inte det vi sysslar med. Om vi skulle lägga ett par miljoner per film och ett par månader per film, då kan ni räkna baklänges så lång tid det skulle ta att göra 2,5 tusen långfilmer och 6 tusen kortfilmer. Så att vi gör tillgängliggörande digitala kopior som så långt det är möjligt motsvarar de 35 printerna som finns. Lyckligen så har vi 35 printar av väldigt mycket av det materialet som vi utgår ifrån. Så att när vi börjar så börjar vi sätta oss här i biografen, tittar på två akter för att få en känsla för hur såg den här ut på film. Därefter går vi in i våra grading-suiter och sätter oss och börjar jobba med ljussättning och de digitala effekterna. Och sen så går vi tillbaks hit i biografen när vi är färdiga och så tittar vi på den hela DCP:n. Både de personerna som har jobbat med digitaliseringen och de filmerna tillsammans med en analog arkivarie som har ansvarat för det analoga materialet. Och förhoppningsvis är de här personerna överens och alla säger jippi. Och så har vi klarat av en film till. Och så börjar vi på nummer 257 eller vad det nu är. I ordningen. Vi har tjuvstartat lite grann i vårt arbete och har under 2013 gjort 18 filmer, kommer vi vara klara med i slutet av året, vilket var vårt mål. Detta gjorde vi utan extern finansiering eller extra finansiering, för vi tyckte det här var så viktigt. Vi måste komma igång nu och samtidigt så lobbar vi stenhårt för att få pengar öronmärkta för den här verksamheten, vilket vi faktiskt lyckades med. Oerhört glada för, vilket gör det mycket lättare för oss att skala verksamheten nu när det är dags att göra det under 2014. Några av de tittarna vi är helt klara med. Vid årets slut så kommer vi vara klara med Den kärlekshistoria, Dunderklumpen, Hugo Josefin, De kallar oss mods, En kvinnas ansikte, Intermezzo. Ja. Vi är också väldigt glada att vi faktiskt har möjlighet att visa de här filmerna om det är så att det är någon biograf som vill det. Tillsammans med SF till exempel så har vi möjlighet att låna ut de här under vårt ordinarie låneavtal som vi historiskt har lånat ut våra 35 mm printar. Så att vi har faktiskt ett gäng bokningar redan under hösten. Dunderklumpen gick iväg igår här för att visas i Norrköping den 25. Och det är ju det vi strävar efter. Vi vill ju absolut inte digitalt lägga ner massa digitalt arbete för att de ska gå in på en ny digital hylla istället för en analog hylla, utan vi vill att de här filmerna ska komma ut. Därför är det också så att alla rättighetsinnehavare när vi är färdiga med vårt arbete, vi äger ju inte rättigheterna till i princip några filmer. Vi äger rättigheterna till, tror jag, 7 filmer totalt. De har vi vetat av. Offret till exempel. Alla andra filmer så äger rättighetsinnehavarna rätt att få ut vad material de vill utav det vi har gjort. Alltså vi framställer inget specifikt material åt dem, men vill de ha ut det råskannade materialet så gör vi det. Vill de få ut det ljussatta, restaurerade mastermaterialet så får de det. Vill de få ut en DCP får de det. Kostnadsfritt faktiskt. För vi tycker det är så viktigt att de tar tillvara det här materialet och själva ser till att distribuera det på ett eller annat sätt. Via VOD eller Blu-ray-utgivning eller egen biografdistribution eller precis hur de har lust. Ja, då går vi in och börjar prata lite mer specifikt om arbetet vi gör. Det som arbetet som vi gör
förutom ljussättning naturligtvis som alla filmer görs, så gör vi på alla filmer så gör vi nästan uteslutande en brusreducering och smutsborttagning som är automatiserad och som vi naturligtvis kollar igenom efter att den inte tog bort fontänens vattendroppar eller något liknande. Men den är ganska automatiserad och vi gör en brusreducering lite beroende på hur utgångsmaterialet ser ut, men det är också väldigt noga att inte gå för hårt, för då råkar vi ta bort kornet som vi naturligtvis absolut inte vill ta bort. Vi gör även reporttagning som är lite halvautomatiserad kan man säga. Man identifierar reporna på ett sätt, isolerar dem och låter programvaran arbeta med den här scenen. Även den är lite lurig för den tar bort ränder i kavajer, den tar bort lister på väggar. Så att det gäller att hålla tungan i rätt mun när man arbetar med alla de här verktygen. Men jag tänkte att vi skulle börja med att titta på ett par exempel. Och det är från filmen Barnförbjudet och Dunderklumpen. Där vi kommer att se just de här reporttagning och smutsborttagning. Och kom ni ihåg att det här är inte digital restaurering, det är inte två månaders jobb, utan ni kommer fortfarande se spår av reporna, ni kommer också fortfarande se spår av damm och smuts. Men det här är vad vi hinner med, det här är vad vi lägger nivån på de kopiorna vi tar fram. Så vi rullar de första klippen. Men det här är effekter som vi lägger på de flesta av filmerna. Reporna ni såg så hemskt ser det oftast inte ut. Men det är inte helt ovanligt att det är scener som ser så där ut. Förutom det då, så händer det relativt ofta att vi måste stabilisera material på grund av oskakigheter eller skakigheter som har uppstått främst vid analogkopiering någon gång tidigare. De oskakigheterna kommer inte se, de kommer inte från skanningen, för där vet vi den producerar en väldigt stabil, fin, bra bild, utan skakningarna finns i det materialet som vi redan skannar. Det är också ganska vanligt att det flickrar ordentligt i bilden, också det kommer oftast ifrån en analog kopiering tidigare. De här effekterna är lite mer känsliga att jobba med. Det är inte bara så att lägga på en effekt på hela filmen och så ser det bra ut, utan skakreduceringen går bananas om man försöker lägga på för mycket samtidigt som det sker en panorering eller en bil åker förbi eller det händer för mycket i bilden. Man försöker alltså skakreducera det som händer i bilden också, vilket inte alltid ser så bra ut. Och flickret kan också gå in och påverka framförallt ljussättningen. Så att då måste man vara lite försiktig. Så att den lägger vi på scen för scen när det behövs. Så jag tänkte vi skulle titta på två filmer till. På exempel just på skakreducering och på flickor. Och det är filmerna Flickan från tredje raden och Intermezzo. Så vi kan rulla. Inte ofta vi ser så där kraftigt skakande bilder. Och de går att arbeta med när det är relativt statiskt scen. Hade det varit en panorering här eller någonting så hade det varit, då hade det varit jobbigt. Då hade det varit väldigt mycket manuellt arbete för att få till det. Ibland så räcker ju inte ens det här arbetet, utan det händer ju naturligtvis att det saknas bildrutor som vi måste framställa. Det saknas tre bildrutor, det kan vi återskapa genom att skapa nya bildrutor genom att ta föreliggande och efterliggande bilder och skapa nya bildrutor helt enkelt. Kraftigare skador måste vi manuellt painta, så man hämtar information från bilder före, efter eller inom samma bild. Större skador och sånt. Jag har inte med något exempel för det. Det är inte riktigt typiskt för det arbetet vi gör, utan vi försöker massproducera mycket material. Och det här är de typiska effekterna som vi ser. Men vi stöter på de andra effekterna på vissa filmer och på enstaka scener. Och då, om vi har tid så fixar vi det också.
Sen har vi ljud också. Det är ju, än så länge har vi bara tittat på bild. Ljudarbetet är ju minst lika viktigt. Ljudet skannar vi först, oftast från en slutmix, om vi har en slutmix. Har vi inte en slutmix så försöker vi hitta den bästa kopian. Och hittar vi inte någon kopia så får vi knycka ljudet från mastern, i det fallet att vi har en master. Det är tyvärr inte alls bra. Det är, den låga kontrasten som är på mastern gör att ljudet inte låter bra. Men är det enda som finns så är det så. Efter att ljudet är skannat så ligger det mycket arbete på att synka ihop det. Eftersom vi allt som oftast tar ljud och bild från olika källor så stämmer de inte helt ihop på grund av att det är gammalt material. Printen har oftast varit körd i en biograf många gånger. Det har klippts bort några ruta här och då på grund av att den har gått sönder. Och biografmaskinisten har lappat ihop det här. En saknad bildruta gör ju naturligtvis att vi måste ersätta det materialet med någonting. Och flytta ljud och bild. Får vi ihop det. När vi väl har fått ett synkat fint material så lägger vi en rimlig nivå på att ta bort alltså, brus och andra störningar digitalt. Det exemplet som jag har plockat med mig på ljud är ett inte helt ovanligt scenario där det helt enkelt saknas ljudmaterial på den kopian vi har tagit ifrån. Och det är mitt i en dialog så att det är liksom inte bara att låna lite ljud från samma film, vilket vi kan göra annars om det är bakgrundsljud eller något liknande. Utan vi var tvungna att försöka hitta det här. Vi hittar ljudet på det inte positivet. Tyvärr så är det en helt annan ljudkvalitet på det. Men det var det enda som fanns. Vi plockade in det och försökte matcha det så bra som möjligt med det övriga ljudet. Så att vi kan rulla det exemplet. Ni kommer först att få se klippet utan den lilla dialogbiten. På det andra exemplet så har vi klippt in den men inte gjort någonting med det. Och på det tredje exemplet så har vi dessutom försökt matcha inte positivet tillsammans med ljudet från kopian. Jag glömde säga att filmen ni såg var en kvinnas ansikte. Yes, det var de punkterna jag hade på mina papper. Nu får ni helt enkelt välja om ni vill se på Dunderklumpen eller ställa frågor till mig i den tiden som finns kvar. Jag tycker vi gör lite både och. Är det någon som har en fråga att ställa? Så har vi två frågor och sen kör vi Dunderklumpen. Jo, jag undrar lite om vad för mjukvara ni använder när ni gör själva restaureringen. Ungefär. Vi använder Digital Visions Phoenix-programvara. Okej, cool. Ska vi se, jag hinner hit. Får jag ställa en fråga? Hur kommer arbetet fortskrida? Vad händer nu? Vad händer nu? Som sagt, vi har fått de här 100 miljonerna, höll jag på att säga. 100 filmer och 40 miljoner. Är det så. 500 filmer och 40 miljoner. Vi ligger mitt i arbetet att utvärdera hur vi kommer att växa med det här under nästa år. Vilket vi naturligtvis kommer att göra. Vi ska anställa en massa. Vi ska anställa folk och vi kommer eventuellt ta hjälp av tjänster på stan. Och det där är en mix som vi inte har landat i. Sitter någon här i publiken som kanske det. Men ambitionen är att vi kommer att anställa ett antal personer till och annonserna kommer att gå ut under december månad. Så är det någon som är som sitter och är nyfiken så håll ögonen öppna. Då har jag några frågor. När ni tittar på mastern första gången här i biografen. Ja, vi tittar på kopian i biografen. Ja, kopian, förlåt. Ja. Kopian. Är då ljuset från projektorn optimerad? Har ni bytt kolv till premiärkolven? För alltid när filmerna hade premiär på Fina gatan så hade ju alltid Sandrefs och SF en speciell kolv som man satt i. Så att det var... Sen bytte man den på måndagen sen. Har ni någon premiärkolv så att det är optimalt här? Överlämna med varm hand till Jerry i den frågan. Men jag skulle inte tro att vi har en separat kolv. Men ni mäter aldrig ljuset då? Alltså. Det gör du? Ja. Okay. Men inte inför varje visning.
För varje kopia ni ska titta på? Nej. Nej. Och det, sen, de fotografer och upphovsmän till bilden som idag är levande, deltar de i processen vad det gäller ljussättning? Nej. Varför inte då? Varför inte? Vi har ett bra utgångsmaterial. Vi har en kopia där vi ser hur den ska se ut. Vår ambition är att återskapa filmen så som den såg ut när den hade premiär. Och det utgångsmaterialet har vi allt som oftast i en kopia. Vi vill inte göra en director's cut 30 år senare. Okej. Okay. Men de här masterna, hur förvaras de? Är det i de här fikapåsarna? Ja, någon från arkivet här. Jag tror inte att vissa master är fikapåsar. Jag tror att det är beroende på hur bra kondition de är. Om de är i behov av att göra det, så absolut. Nej, men det var väl en grej de gjorde från början när mastern kom från filmteknik eller filmlabor. Så gick de väl in i fikasystemet, det som SFI fick pris för. Så måste det väl vara. Eller har ni fuskat? Nej. En analog fråga. Och sen måste väl tyvärr, också... jag sitter inte på svaret på det. Snart måste vi se underklubben. Ja, och en sista fråga då. Det måste ju finnas en kopia på slutmixen. Till, i alla fall från 60-talet och framåt. Annars har SFI gjort något fel och kastat dem. Vi fick ju alltid lämna kopior på slutmixen. Allt måste, men vi gör ju filmer från 1896 och framåt. Så att... Ja. Med allt material som vi har tittar vi på och försöker komma med det bästa. Det är helt klart. Ja. Absolut. Har vi en slutmix så använder vi den. Så nu kör vi Dunderklumpen då.